Så där, jag ska skriva talet utan potens. Så jag skriver ett likhetstecken här och så skriver jag talet som står här men utan decimalkomma. Och så sen så ser jag att här står det 10 upphöjt till 4. Så det betyder att jag ska flytta. Eller jag kan tänka så att när jag multiplicerar 1,5 med det här 10 upphöjt till 4 så kommer decimalkommas kommat att flyttas fyra steg till höger. Och nu när jag skriver 15 så har jag flyttat det ett steg. Och när jag ska flytta det andra steget så måste jag fylla på med nolla. Och det tredje steget så fyller jag på med nolla till. Och det fjärde steget då har jag flyttat fyra steg. Då har jag fått resultatet 15 000.